Här ska jag förenkla uttryck, så vilket svarsalternativ motsvarar en förenkling av det där uttrycket? Och här, skulle man ha obegränsat med tid så kan man ju roa sig med att förenkla hela det här uttrycket Men eftersom att vi har ungefär en minut per uppgift så kan jag inte kosta på mig den här lyxen att lösa uppgiften fullständigt Utan det jag gör, det är att jag tittar på mina svarsalternativ och jag ser här att de här olika x, de är, jag har minus 10x i A, minus 28x i B, 30x i C och 12x i D. Så kan jag räkna ut hur många x jag har i det här uttrycket. Så kan jag tala om vilket som är det korrekta, A, B, C eller D. Men skulle jag räkna ut vilken siffran var då skulle jag hamna i val mellan antingen AB eller C och D. Så det är inte en vägvinnande strategi för att spara tid. Utan eftersom att vi bara behöver svara A, b, C, D så räcker det med att titta på hur många X har jag. Så det är det jag kommer att göra. Så här har jag ett minustecken före en så då ska jag räkna minus 3 multiplicerat med 5x Det blir minus 15x Så jag struntar i åttan här och jag struntar i att räkna minus 3 multiplicerat med minus 3 här Sen går jag vidare till nästa som innehåller x Det blir minus 4x Så minus 4x sedan har jag ett minustecken för parentes som när jag tar bort den så måste jag ändra alla tecken i parentesen. Och här har jag minus 9x så det blir då plus 9x. Så jag får plus 9 stycken x. Och då ser jag att jag får minus 15-4 minus 4, så jag har minus 19 stycken x Plus 9x så kvar har jag då minus 10 stycken x. Så A-alternativet är det korrekta. Så räkna inte ut den andra delen utan bara det som gör att jag kan välja rätt alternativ. här.